Tjena på er och välkomna tillbaka till mig och min kanal och en ny NRK-real. Och det här är den första i nya lägenheten. Alltså jag vet liksom inte vad jag ska ha för setup. Jag vet inte vad är min bakgrund i den här lägenheten. Nu kör jag faktiskt i köket. Och att jag har stativ för första gången typ någonsin. Jag brukar aldrig ha det när jag filmar, men nu är det liksom här tänker jag att ni får stå. För att vi har ju nämligen ett så passande fönster här. Ja, annars alltså jag är typ nervös, jag vet inte varför, det känns så... Kan ni fatta att min pojkvän är på jobbet? Som en normal jävla person, här hemma står jag. Pratar mer. I love you guys. Jag tänkte att man skulle se garderoberna lite, men det gör man inte riktigt. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte där. Alltså ni måste se innan jag börjar här, alltså det har blivit så fucking fint, det är helt sjukt. Ni såg när vi höll på och kämpade och byggde ihop de här i... Mina flyttfrågor, om de har inte kommit upp, det har de nog inte. Det kommer snart. Men alltså, då får ni se en förhandsvisning av hur det blev. Alltså jag är så jävla nöjd. Och för er som tänker då, stackars din pojkvän, alltså det är så synd om honom som måste vara tillsammans med dig. First of all, ja. Second of all, han har en helt egen garderob som är lika stor inne i sovrummet. Den är nog en större till och med, så ni behöver inte oroa er. Men, hej och välkommen till en haul. Märks att den här lägenheten har gett mig en ny livslust. Jag känner det på mig själv. Alltså, jag vill aldrig gå härifrån. Jag vill alltid vara hemma. Och alltså, jag är bara taggad på livet på nytt, ni vet. Kommentera jättegärna hur ni mår, vad ni gör, hur känner ni inför hösten. Jag hoppas att ni alla mår bra. Den här videon är då i betalt samarbete med NRKD. Och jag har självklart en rabattkod till er. Så att med koden Karlsson YouTube så får ni hela 30% rabatt. På allt. På Snaken om ni är nya kunder och 15% rabatt om ni är återkommande kunder. Och för att kunna ta del av rabatten så behöver ni skapa ett konto. Min rekommendation är appen, alltså jag använder alltid appen. Man är ju en Gen Z och en person som gillar att scrolla. Så det är vad jag gör i den appen. Jag ligger i sängen och scrollar och scrollar. Det tar jag aldrig slut, det finns så mycket snyggt. Och jag bara likar och likar och likar och likar och likar. Håller jag på att sälja in mitt eget beroende här till er nu? Jag har inte ens hämtat paketet än, men jag tänker att jag kan börja med den här. Alltså, ni vet, ibland så har jag bara inget tålamod. Jag skulle åka till Stockholm, jag ville verkligen ha den här väskan. För att jag vet att den låg i paketet. Så, här har vi den. Alltså, jag går ju alltid runt med samma väskor annars. Jag har liksom min väska som är min väska of the time. Och sen så har jag den tills jag typ tröttnar på den. Och sen byter jag, och det här är min just nu. Alltså, den är så jävla snygg. Och den är så praktisk. Alltså, ni vet... Jag har typ inga andra väskor som är crossbody så, men det är faktiskt väldigt skönt. Man behöver ju aldrig oroa sig för att bli rånad. Ibland så kan jag älska kläder som får mig känna mig snabbt. Det känns som att någon hade kunnat hoppa på mig, jag hade kunnat springa med den här. Jag tycker den är väldigt bra storlek också. Den är lite större än mina andra väskor, så jag är lite orolig att den skulle kännas för stor, men jag tycker inte det. Den är väldigt smidig. Den är väldigt smidig inuti. Jag älskar att min kompis ringde mig och bara, men gud, har du köpt en Birkin? Jag var så här. Du tror att jag hade gjort det utan att lägga ut 750 stories och ta sms-lån och gå i personlig konkurs. Men jag förstår vad hon menar, för att it's giving the vibes. Så här ser den ut inuti. Och jag har ju två hårborstar och min korthållare. De här, by the way, är så jävla bra för att sätta upp slickade tofsar. Märks att jag dricker mocko idag, jag känner mig jättejobbig. Den har liksom en mittendelare och sen är det två sektioner med varsitt fack i varje. Väldigt smidig. Jag har beställt en typ likadan fast lite mindre med vita kontrastsömmar. Ska vi gå på den? Kanske. Jag har inte öppnat den. Jag måste kunna ha lite kontroll över mig själv. It's wackadoodle time. It is wackadoodle time. Thumbnail, alltså. Kan ni tänka er att redigera någon annans video och sen helt plötsligt för att man ska göra thumbnail, usch. Här har vi den. Hur fin, alltså jag tycker den känns så exklusiv. Ser inte jag väldigt dyr ut? Jag är liksom på mig mjukhusbyxor nu till och med. Ni ser vad jag menar, att den är lite mindre. Den här har också gulddetaljer. Jag är ju vanligtvis en silvertjej, men jag tänkte att det kan gå bra ändå. Jag har ju en annan väska som är guldig, och den har jag faktiskt använt väldigt mycket ändå. Så här ser den ut, och sen så har den som sagt de här vita kontrastsömmarna på sig. Och det här lilla låset som man öppnar så. Den här hade exakt samma layout inuti. Jättesmidigt med lite fack faktiskt. Fuck. How cute. Alltså jag kan tänka mig att det är väldigt skönt att ha en sån här väska när man går ut. Jag hade nog kortat bandet lite dock. Men ni vet, inte behöva hålla i någonting. I like, I like, I like. Tänk om den här kommer in i beige. Eller brunt. Alltså jag har ju en väska från H&M som ni har frågat jättemycket om. Den ser väldigt exklusiv ut.
Men den är faktiskt bara från H&M, den här. Och jag älskar färgen på den här. Jag hade velat ha typ någon mer liknande, för den är väldigt fin. Den här ser också väldigt så här lyxig och dyr ut. Jag tror den kostar typ 200 spänn. Men det är känslan som räknas. För att boosta min Hot Rich Mom Energy ännu mer, så har jag beställt en väst. För det är sånt som man har på sig när man går Hot Girls Walks på vintern och hösten. Inte vintern kanske, då fryser man i panel. Och det här är ingen mindre än Clara Rose som har designat. Alltså hon gör så snygga saker så att jag inte ens orkar. Nej men alltså, fy fan vad fint. Brun är ju verkligen min färg, speciellt nu när jag har färgat håret igen. Alltså jag är så nöjd. Jag passade på att göra det nu när jag är uppe i Stockholm. Alltså Sofia är så jävla grym. Det är ju lite opraktiskt att åka till Stockholm för varje året. Och jävligt orealistiskt. Jag hör själv hur det låter. Men ni vet, när jag vet att jag kan gå till någon som jag vet kommer göra det snyggt varje gång, så vågar jag inte gå till någon ny. När det kommer till det där så är jag inte en modig tjej. Hur snygg? Alltså hur snygg? Den har liksom en liten dragsko i midjan. Så att de är lite kroppade. Kan ni tänka er svarta träningstights, mina vita hookas och sen en sån zip-up träningströja, ni vet. Den här västen och ett par svarta solglasögon, en solglashäststad. Alltså då kan man ju vandra mil för att man känner sig så snygg. Den var väldigt varm också, måste jag säga. Den var väldigt... Oj, men gud, nu står grannen där och kollar på mig. Den var väldigt mycket varmare än vad jag trodde att den skulle vara. Jag älskar axlarna, att de är så... Och även kragen är himla trevlig. Gud, den var verkligen mycket varmare än jag trodde. Jag känner direkt att jag vill åka ut till Stockholm nu igen och plocka svamp i den här. Jag har inga svampställen här i Göteborg. Det är ingen som vill tipsa mig om det direkt. Nej, men ärligt, om det är någon som vet koordinaterna så kan det eller i Göteborgstrakten så kan ni höra av er. Hur fin. Jag hade lätt velat ha den här svart också, om ni inte borde fatta en typ i slutsåld. Men man får gå in och lägga en bevakning, för det brukar komma in lite som tätt. Rabattkoden är giltig i 7 dagar från att jag lägger ut den här videon. Så det är oceaner av tid. Men passa på. När vi ändå är inne på skitsnygga saker så kan vi gå rakt in på de här bootsen. Alltså jag har velat ha de här jättelänge. För 1,5-2 år sedan så hade Sara inne ett par boots som var så jävla snygga. Och jag beställde dem och de var för stora och jag skulle beställa en storlek mindre och den var slut. Jag hittade en i butik. En vänster fot som var 38 och sen var det en höger fot som var 41. Och det gick inte. Och since that day så har jag letat efter ett par exakt sådana här boots, men de har inte kommit in. Så nu när jag såg de här så blev jag väldigt lycklig. Så pass lycklig att jag hade på mig dem i helgen. Och jag måste säga att de här var väldigt sköna. Alltså jag gick typ 25 000 steg i de här i lördags. Och jag hade inte ens ont i fötterna. Hur snygga? Jag kan ju slänga in lite bilder när jag hade dem på mig. Men alltså, de är så jävla snygga. De är lite, ni vet, så här i materialet. Och så glider de ner lite på benet. Men de är ändå tillräckligt stadiga för att inte glida ner hela vägen. Vilket jag uppskattar. För jag har ett par andra boots som jag tycker är skitsnygga. Som är liksom cowboy. Men de glider ner så pass mycket att det blir för mycket. Så jag blev väldigt glad när jag kände att de här ändå har lite stadga i sig. De har även en trådkedja på insidan. Kan man bra veta. Älskar också när det är sån klack som ni vet är smal från sidan med tjock bakifrån. Så att den är snygg men ändå inte livsfarlig. Jag tror de här är 9 cm så att det är ändå inte jättehögt. Skitsnygga till liksom kjolar. Även typ med byxor om man nu känner för det. För att tån är väldigt fin. Nu är min pojkvän här som helst. Jag ser honom på kartan. Jag tror att jag kommer använda de här i många år. Och att det här typ är en sån sko som min framtida dotter. Om jag nu får den. Skulle kunna ärva när jag tittade i min garderob. Och sa gud de här är snygga. Och jag sa jag hade dem när jag var ung. Super fucking pretty. Tänk dem här med typ den här tröjan. Och sen en svart stickad kjol. Moving on to the next. Det är ett störningsmoment här. Man bara också min pojkvän som jag har längtat efter hela veckan. Eller vadå? Den här jävla tröjan har jag velat ha så länge. Det är ju så fin jeanskollektion. Jag beställer både tröjan och jeansen. Så jag tänker att jag kan slänga på mig båda två samtidigt. Alltså den här påminner så mycket i kvaliteten om mina tröjor från Arket. Vilket är jätte nice för jag älskar dem. Jag älskar att halskragen är så pass tjock. Och att ärmarna är så långa och breda. Den här tog jag så lite medium för att jag vill att den ska sitta liksom lite mer flowy. Och här har vi jeansen. De här är typ en beige grå. De är greige i färgen. Samma färg som hans stänggavel. Let me strip it down for you. Problemet med dessa jeansen är att jag tog dem i storlek 40. För jag tänkte att jag ville att de skulle sitta väldigt oversized. Och nu är det så pass oversized att om jag hoppar så...
är jag naken. Ge fan jag hoppa, tänker man bara då. Då är väldigt, väldigt långa benen, vilket är så nice. Så tips till er som är lite längre. Här har de, ni ser vad jag menar. De sitter liksom väldigt baggy. Dock, alltså fett snygga. Fett snygga. Skit nice med typ klackar till. I och med att det är så pass många. Det här tillsammans var verkligen en vibe. Skulle jag säga. Skön och snygg vardagsoutfit. Så jävla orimligt att ha hela nästa tiden när jag står såhär. Jag har verkligen bara beställt olika kollektioner. Vad ska jag säga, det är ju de bästa. Den här är jag väldigt så taggad på, för att jag har verkligen byggt upp en image kring den här skjortan. Det är då en krama skjorta som Sanne Jönvik har designat. Och jag tänker att det här ska vara min aesthetic i vinter. Att ta på mig den här på morgonen, dricka kaffe, nu när vi har kaffemaskin. Ni vet, be one of all the basic bitches. Den här tog jag en storlek 40 för att jag ville att den ska sitta stort, så att jag hoppas att den sitter som jag tänkt. Alltså den här tröjan kommer jag använda så mycket, jag känner verkligen det på mig. Alltså den är så bra i kvaliteten. Pyjamasskjortan känns så mycket in character för Sanna. Alltså det känns verkligen, hennes vibe på TikTok är ju otrolig. Ni vet, så jag bor i en villa och lagar massa god mat och har en perfekt liv och en perfekt son. Gud, den här kan man ju typ styla till vardags också. Det hade jag inte riktigt tänkt, men det går ju absolut. Men den var absolut lika skön som jag hade tänkt. Gillar när det är sådana knappar så man kan knappa upp här. Gud, alltså jag har verkligen tänkt att jag ska så sitta och jobba på datorn i den här, allt är lyxig. Gud, så nice att kunna styla den till vardags också. Det hade jag verkligen inte tänkt. Jag vet inte varför jag inte tänkte på det. Men jättefint med bara typ ett par blå jeans. Det sista plagget som jag har beställt idag är också från Sannas kollektion. Och den här har jag redan använt och jag fick så mycket komplimanger för den här. Alltså ni vet, både min mamma, man bara vilken opartisk åsikt. Min mamma och mina kompisar tyckte att den här var väldigt fin. Alltså den är jättefin, den sitter fett bra i midjan, jag vet inte, typ formar så. Och sen har den här puffärmarna, jag kan lägga en video när jag hade på mig den här på väg när jag skulle lansera mig och sen ta en drink med tjejerna. Jag är inte sur på videon, jag bara var väldigt, väldigt trött. Jag tyckte det var lite svårt att filma i tunnelbanan. Filmar alltid på samma station, jag har även tagit den bilden här. Med den jeanskjolen som är från Anna-Kåre. Nu är det ju slutet på sommaren, men den har ju verkligen kommit tillbaka. Så den här kom verkligen perfekt timing. Jag vet att den här finns i någon mer färg, jag tror att det var grönt. Jag blir lite sugen på att passa på att beställa den med min egen kod. För att den satt så bra. Men, det hörni, det var allt för den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den och att ni vill kolla på alla mina flyttvloggar som kommer komma ut och ja, följa livet som kommer skall i höst och i den här lägenheten. Glöm nu verkligen inte använda min kod utifrån ni vill shoppa någonting. Karlsson YouTube, den är 30% rabatt för er som är nya kunder och 15% rabatt för er som är återkommande. Och ni behöver då skapa ett konto för att kunna ta del av rabatten. Ha det bäst hörni, puss och kram.